Eh, 22, 26, 22 b och två 22 bc vux och m22a 2326. För vilka värden på A saknar ekohonen re reella rötter? Det betyder att om ni har högerled, alltså den här högerleden som är negativa, det är samma sak här också. Om ni får den här inuti den här som är negativ alltså så länge ni får under Eh, roten ur som är negativ då är det inga reella rejäl, rötter. Då. Ska vi titta? så Om vi ska börja med a Om vi ska börja med a så får vi x upphöjt till 2 minus a där minus a så har vi är lika med 4 minus a Sen tar vi ruten ur till båda. Så har vi x är lika med positiv, negativ. Ruten ur. 4 minus a. Vad händer med min penna? Eh, det betyder så här att om jag har eh, om jag har a som är eh, större än 4 då saknar jag. Det blir till exempel om a om skriver jag här. A är större än 4. Då blir det ruten ur 4 minus A är mindre än 0, alltså det vill säga negativ. Det betyder att det, den här ekvationen Den här ekvationen saknar lösning. Vad händer då med. Eh, b då x är till 2 minus 12x plus a är lika med 0. Det vill säga vår a är vår p är lika med negativt 12 och vår q är lika med a. Och så sätter vi in den i, i, i formeln så har vi x är lika med hoppas jag att den kommer att Passa in, kanske jag kan flytta den. Oj. den. här först. Så lägger jag där. Så, nu kanske det är bättre. Jag blå. Blå där. Okay. X är lika med negativ, P är negativ tal. negativ tal. Två delar plus minus roten ur negativt toll, två delar, upphöjt till 2, minus a. Och så har vi 6 plus minus ruten ur. Ser ni att det är också 6 så 36 minus a. Och Vi är inte intresserade med den här sexan. Vi är inte där faktiskt. Vi är mer intresserade under ruten ur. Om den här blir negativ då är det ej reell lösning. Så om till exempel igen, om a är större än 36 alltså 36 kan man låna det om ni vill det vill säga då blir, Jag vi skriver det, då ruten ur 36 minus a är mindre än noll, det vill säga negativt. Då får vi ingen reell lösning. Vi kommer att ta, titta närmare om eh, komplexa tal eh, f framöver. Så det är ingen reell lösning just nu.